Hallå. Idag har jag spelat turf. Tänkte jag skulle ta rätt mycket. Men det var lite svårare att ta sig fram än vad jag trodde. Här borta ser ni bergsjön. Där borta någonstans kan ni se vattentornet och er som spelar airsoft där. Kan visa ungefär var jag har varit. Jag vet inte hur bra ni ser. Men just nu är vi på plats som heter Stengrottan. Börjar mitt äventyr här uppifrån. Korsade över, märkte att här är en stor stenvägg. Så fick springa över, rundade och nu har jag kommit hit. Här emellan finns det någon myr också. Det låter som när man går i alla fall. Så nu är tanken att jag ska försöka ta mig tillbaka. Jag funderar på om jag ska försöka backtracka och bara ta den vanliga vägen tillbaka. Eller om jag ska försöka sno ut med en plats som är här. Det betyder att jag måste gå någonstans åt det hållet. Jag vill helst inte gå tillbaka samma håll, för det var myr och ja, det var inte kul. Tanken var att jag skulle plocka en som är här uppe också. Samt, ja, jag ska se vad den är, om den laddar. Nej, men det finns en som är någon vid en kraftledning här någonstans också. Borde vara där. Oj, det är någon som plockat den. Åh, snyggt. Men de tog säkerligen en enklare väg än vad jag gjorde. Så nu ska jag försöka ta mig tillbaka hit. Se om jag kan plocka den som finns här. Sen så är det något bostadsområde för mig så jag kan svänga igenom och ta mig upp igen till dit jag bor. Om ni inte träffar mig igen så vet ni att jag har haft i alla fall kul. Det var rätt jävla varmt. Svettigt. Så fort man rörde vid ett träd. Så kom det ner 2-3 spindlar samtidigt. Så nu har jag undvikit att ruska runt i träden. Som ni ser, solen håller på att gå ner. Började rätt sent. Började vid 4. Jag tog mig 1,5 timme bara ta mig ut hit. Och eftersom ni ser att jag är uppe på en topp. Stengrottan är där nere. Och där nere måste man gå en jävla omväg för att ta sig tillbaka. Eller korsa en myr om man kommer från det hållet jag tog. Man kan hitta en liten kant där och hålla ut telefonen och sådär. Jag rekommenderar inte det dock, för att ja, det är rätt högt upp i alla fall. En 2-3 meter så ramlar man, så är det ren sten där nere också. Ja. Hoppas ni har en kul lördagkväll och att ni får dricka ordentligt. Jag hade med mig vodka. Jag får se om jag använder den. Det kanske, om jag hittar tillbaka till där borta, men tills dess så tänker jag behålla den ifall jag behöver rensa något sår eller liknande. Så förhoppningsvis behöver jag inte ringa någon utav er för att berätta min position till 112. Ja, på återseende. Hej. Hallå igen. Jag tar mig ner från den höjden som var där uppe. Stengrottan är precis under. Inte särskilt stor stengrotta kan jag säga. Det är två stenar som har lagt sig mitt emot varandra mer eller mindre, och så är det en grotta. Var den värd att ta? Ja, jag gick ut här för utmaningen. Rent tekniskt så turfspelet är ju att man får poäng när man tar zoner. Zoner inne i stan är cirka 95 poäng. Och ger en poäng per timme så länge du har den. Nackdelen då är ju att folk tar den väldigt ofta. Fördelen är ju att du kan gå runt i stan då och plocka rätt många, för de är rätt nära varandra, om igen. Tar du 2 stycken som oftast brukar vara värda cirka 90-95, så har du tjänat in det jag precis gjorde nu. Det jag gjorde var, tog mig 1,5 timme och ta mig ut dit. Nu ska jag ta mig tillbaka. Ta ett annat håll. Minns att jag och Erika har varit här en gång innan. Vet att det är någonstans här jag kommer behöva klättra lite. Men jag tror jag kommer ta mig ner. Så gör inte som jag. Går inte ut 4 och gör det här ifall ni ska ta någonting som är längre bort. Utan välj istället någonting i stan då. För är det upplyst. Jävlar, höll på att fastna där. Då är det upplyst. Och ni klarar er 30 000 gånger bättre än att göra som jag gjorde just nu. Jag har lampor med mig, jag har tändare och allt möjligt, så jag har ju planerat för det värsta. Nu är jag inte någon prepper eller överlevnadsexpert, men jag vet att man ska röra sig under dagtid och inte vila till kvällen.
Och jävlar med spindlar, det är den här jävla skogen också, så är ni spindelrädda, vänta tills spindlar går i det helt enkelt, men då har ni absolut inte mycket tid att gå runt med. Jag ska säga, här är min nästa utmaning. Jag ska ta mig ner här. Så där har vi trädtopparna, är ungefär i den här höjden och tittar rakt fram, och jag ska ner dit. Det ser ut att vara rätt lätt åt det hållet, så jag ska försöka det och sen så fortsätta vandra in där. Tyckte jag hörde en älg innan. Inte helt säker, men jag hörde kunk kunk, och jag lät precis som när de slår med klövarna mot varandra, eller vad fan de gör, något sånt här hästliknande. Så ska vi se här. Jag försöker ta mig ner. Hoppa ner en till. Så turf har jag spelat några gånger innan. Det var när jag bodde i Halmstad. Jag såg Rebecca, eller Nerdfilia, göra det för första gången. Hon skaffade sig en, tror det var en HTC-telefon, som var den billiga som hon kunde skaffa för att kunna spela det här. Så då satt jag ju fortfarande på en gammal Sony Ericsson, en av de första så här tre gånger, den W850W och så, något sånt skit i alla fall. Så då skaffade jag min kompis HTC Desire, som var en av de nya grejerna på marknaden. Fast 1,5 år efter, när han hade fått något jobb och fick en iPhone, bla bla bla. Han fick det mycket bättre, men i alla fall telefonväg. Så jag lyckades få den. Testade lite. GPSen var ju inte den absolut bästa i den, så det var inte så jättekul. Så nu spelar jag på min iPhone. Problematiken med min iPhone 4, eftersom jag har iOS 6, väger uppgradera till 7, för att det är en av de absolut sämsta iOSerna att uppgradera en iPhone 4 med. Därför man inte kan uppgradera till iOS 8 nu på en iPhone 4, utan man måste ha minst 4S. Och det där skulle du inte göra ifall du var i en stressig situation. Det hade bara varit att gå och gömma sig. Men i alla fall, nu har jag i alla fall rört mig rätt. Försökt öva på hur jag går. Försöker hitta platserna som gör ljudet mindre. Visst, det är lite svårare nu när jag ska prata samtidigt som jag går. Jag tar mig ner därifrån förresten. En liten bra bit nu. Så nästan helt framme här. Det känns så jävla konstigt bara att jag håller en kamera mot mig själv då. Jag brukar oftast fotografera andra istället. Känns mycket bättre. Jag kan berätta vad som ser bra ut och sånt. Just nu vet jag inte hur bra det ser ut, för jag håller kameran rätt lågt ibland bara för att jag själv måste titta ner och jag vill vara beredd med kamerahanden. Här har vi en svamp också. Jag har ingen aning vad det där är för svamp. Någon annan kan få jättegärna berätta det sen. Jag gillar att vara ute i naturen, men jag aldrig tar mig tid när jag lär mig växterna och sånt där. Flickvännen då, som vi har, som har bott upp i växt upp i Dalarna. Hon vet ju de här små sakerna man kan äta, så att säga. Hon brukar hitta några blad såna här som är lite syrliga. Alltså oftast när hon säger här, ät det här. Så blir det oftast för mig bara, ska jag äta en växt i naturen? Ja, klart, det måste jag väl kanske lära mig någon jävla gång. Och sen hur man hittar olika saker. Jag har i alla fall lärt mig nu att man inte ska gå i en myr. Mest för att jag under ett spel som heter Black Ops första gången var utklädd till smurfryssar, blå kammo, deras bekaskammo. Var gick, såg kampet, var bara så här lite gitche mitt emellan oss. Tänkte, nej för fan, det kan inte vara några problem. Så de andra går lite efter mig, börjar liksom se att det är nog ingenting vi borde gå på. Jag säger skitsamma, gå rakt över och bara fastnar, alltså så här kängdjupt eller vad man ska säga. Och där stod jag. Där nere, jag vet inte om ni ser det där borta, men där är ett hus. Och det var det väntzonen, eller om husbyggnationerna som jag är ute efter. Så ska jag se här.
helikoptern är ute och flyger, vilket är en fördel här i Bergsjön ifall man behöver helikopterhjälp. Det är att polishelikopterna finns här hela tiden. I alla fall en gång om dagen. Jag har ju sett både bästa och sämsta med Bergsjön idag. Bästa är att ha den här naturen precis jämte. Utanför, alltså det är bara att gå 300-400 meter så är jag ute i den här skogen. Nackdelen, skogen är rätt jävla stor. Rätt jävla stenig för att det är Bergsjön. Nu ska jag göra ett hopp här, men jag vill inte göra några snaror. Jag vill inte göra någonting en vän gjorde på Bockaby. Han skulle hoppa ner från en kant så här. Och jag vet inte vad som hände, men det verkar som hans vapen och väst trasslade till sig. Och han flyger ner så här för att han kan inte lyfta benen när han är på väg ner. Så kan du ta emot med benen så är det ju armarna. Men då är det ju en viss lutning som inte är den bästa. Jag hoppar ner där. Så om, det har jag i alla fall fått lära mig, att om du ska hoppa ner från kanten, se till att dina fötter inte riskerar att fastna i någonting. För just att när du tar och står på kanten och du vinklar dina fötter så här och någonting är framåt så att du inte får fram dina fötter så att du kan landa på dem igen, då är det ju face first. Jag hittade vatten i alla fall. Där är vattnet. Jag kom där inifrån. Jag har hittat till huset som jag ville. Så denna dagen avklarade, så ska jag bara promenixa hem sista. Ska få mat hos en kompis i alla fall så jag slipper tänka på det. Det har gått 2 timmar sedan jag begav mig ut. Så nu är det klart. Det var bara en massa granskog i vägen där i slutet. Skulle ta på mig skyddsglasögon, men nu är det okej. Ja, tack för att du tog med.